5, 4, 3, 2, 1, kör! Högerfyr av en litet grönt, 40! Vänster 2 plus! Höger 3 plus, nöj på 2! Du tar över grön! Vänster 2 plus! Vänster 2 plus direkt, 100! Vänster 3, 150! Krön 80, höger 6, över litet krön 100. Ja. Varning, vänster 2 plus, halvlång. 30, den är lite dumt. 30. Höger 5 minus, över krön, sten inåt 40. Vänster 5, 40. Ja. Höger 4, vänster 5, 60. Ja. Höger 4 minus, halvlång, ny på 2, sten inåt. Pass upp här, 30. Varning, vänster 2 plus, hinder inåt, trång. Krön. 50. Höger 2 minus. Öppen vänster, ett sten inåt. Ta det lugnt. Öppen vänster. Öppen höger. Det är en massa kåror ju. Ja, glömde jag säga det idag. Ja, ja. Höger 3 minus. Omgående vänster är till vägskäl. Höger 4 nu på 2 plus. 50. Vänster 4 minus. Nej, det var ju spåren. Osynlig höger 3 vägskäl. Vänster 2 plus, det här. Höger 2 plus, sten inåt. Höger 2 plus, sten inåt. 40. Vänster 5 minus över sprätt i höger 3, 40. Yep. Höger 3 minus, sten inåt. Vänster 3 minus, hinder in och ny på 2. 180. Höger 3, ny på 2 plus, hinder inåt. Höger 3, ny på 2 plus, hinder inåt. 100. Höger 3 minus, hinder inåt, 250. Över flera sprätt. Varning, sprätt och krön till vänster är till vägskäl. Vi kommer direkt efter krön här. Vänster är till vägskäl. Rätt där är det. Höger 2 plus, i vänster 2 över krön, hinder inåt. 30. Höger 2 minus, hinder inåt. 80. Höger 3, 30. Vänster 3, 60. 2, krön 50. Höger 2 minus. 50 meter. Höger 2 minus. Hinder inåt. 30. Vänster 3 minus. 80. Höger 4, vänster 3 minus. Hinder inåt. Vänster 3 minus här. Hinder inåt. 40. Höger 4 över litet krön. Vänster 3 plus. Till höger 4 minus. 40. Ja. Vänster 3 minus. Hinder inåt. 3 minus hinder inåt. 60. Krön 30. Krön ner 60. Yep. Vänster 5, höger 3 minus. Sten inåt. Det duktar här med. Höger 3 minus. Sten inåt. Bra. 300. Höger 4 till vänster 4 över litet krön. 1. 100. Krön 40, varning lyft. Ja. 60, vänster 6 över sprätt, 40. Ja. Vänster 2 plus halvlång. Vänster 2 plus halvlång. 80. Litet krön 30, lyft 100. Vänster 5, 60, höger 4 plus. Ja. 40, höger 2 minus. Höger 2 minus. 30. Vänster 3. Höger 4 minus, 30. Vänster 3 plus, 40. Ja. Krön till vänster 4, sten inåt. Höger 5, 40. Höger 3, mål. Höger 3, mål.